Lars Lundström, hjärtligt välkommen. Äkta människor ska vi tala. Den i mitt tycke alldeles utomordentliga tv-serien. Den är inte bara, den är visuellt fantastiskt vacker att se på. Och den har en fantastiskt underhållande och dessutom med ett djup. Många stora frågor ställs i den tv-serien. Och jag tänkte nudda lite vid detta i afton. Men först är vi nog lite nyfikna på vem Lars är. Så att jag har några så kallade livsstilsfrågor. Är det okej? Ja, kör. Vi börjar lite försiktigt så här. Vad läser du just nu? Just nu läser jag en amerikansk bok som jag precis börjat läsa som heter Into the Singularity. Men det handlar inte om singulariteten egentligen, en kriminalroman bara. All right. Om polisarbete och advokatarbete. Nej, jag har inte kommit så långt än, så vi får se vad det är. Det verkar spännande. Crime thriller. Det är crime thriller, all right. Och vad tittar du på då? Jag ser på väldigt mycket tv-serier, filmer. Senaste filmen jag såg tror jag var Guardians of the Galaxy. Kan jag rekommendera. Jätterolig film. Intelligent, smart, rolig, häftig rulle. Men jag såg den i London på en sån här IMAX duk i 3D. Så det var ännu lite häftigare. Mm. Kort, du sett kanske några stora till? Ja, som jag vet inte. Guardians of the Galaxy. Bra, du har ett poäng här i SE-bokhandeln för det svaret. Tack för det. Och musik då? Lyssnar du på något? Allt möjligt. Allt möjligt lyssnar jag på. Jag lyssnar när jag skriver och arbetar, så lyssnar jag på alltid nästan på musik. Men då är det ju score-musik av olika slag sådär. Så det är inte så roligt att gå in på varje kan. James Howard Newton eller sån här Zimmerman eller vad heter det. Men annars jag lyssnar på all möjlig musik. Men jag börjar känna mig lite äldre för att det har blivit, man märker att man drar sig mot 80- och 70-talet. Jag ska se säkert lite rörigt här. Det är lite rundgång faktiskt. Jag hörde. Det var jag som känner till det kanske. Vi måste ta fram. Tack på lyren nu. Ja, jag kan fortsätta prata. Ja. Okej, läser, tittar, lyssnar. Så i vardagen, något trevligt beroende, något du har svårt att klara dig utan? Ja, förutom kaffe och arbete och mina barn och tv-serier så kan jag inte få på så mycket. Resa tycker jag om att göra. Ja. Okej, bra. Om jag inte hade blivit manusförfattare, då hade jag blivit... Helt omöjligt att svara på. Jag var väldigt intresserad av musik när jag var yngre, men jag spelade ju inte riktigt någonting. Så att, jag hade kanske suttit och liksom varit någon ljudtekniker eller något sånt där. Är rädd för. Så jag är glad att det gick som det gick. Vi håller oss kvar där vid böcker och musik och allt det där. Du vet, man får såna här... De flesta i alla fall har vissa perioder i livet. Man ser tillbaka, jag läste det där, jag lyssnade på det där och det välte omkull hela min värld. Har du något sånt ögonblick, någon bok, film eller något annat som... Ja, absolut. Jag har läst många böcker som verkligen har påverkat mig. Jag vet inte, välte omkull min verklighet. Det är väldigt dramatiskt. Det var väl liksom långsamma förskjutningar av verkligheten hela tiden. Jag tyckte att när jag såg tv-serien Twin Peaks när den började gå för länge sedan. Jag har inte vågat se om den, för det var en så häftig upplevelse tycker jag den första säsongen. Så jag vill låta det vara lite själv. Men jag kommer nog se om den någon gång. Twin Peaks, ja, den har man absolut, absolut. Men jag tror att den har daterats nog betydligt. Om det är någon som, har någon sett om den nyligen? Som såg den tidigare. Ja. Min dotter som är 16 stoppade boxen i hennes händer. Ja. Och hon och två kompisar, de såg den genom hela. Okej. Okay. Okay. Så den håller ju. Den håller. Vad skönt. Ja. Aska. Ja.
nu ska vi vara lite djupsinniga då. Jag tänkte så här, lite favoritfilosof. Du kan få välja på allt från Rocky till Platon. Ja, Rocky till Platon. Alltså jag måste säga att jag är inte så påläst på Platon och inte på Rocky heller. Men jag tror att Platon slår Rocky faktiskt. Mm-hmm. Jag tror Rockys filosofi är så enkel att det är svårt att fördjupa sig i den. Mm. Jag tror vi lämnar livsstilsfrågorna där. Ja. Så här är det, Lars. Det står på SVT:s hemsida att du är skapare av äkta människor. Du är alltså Gud. Och du har fått ett uppdrag. Skapa en värld. Jag förmodar att du har en något begränsad budget. Men konstnärlig frihet. Var börjar du? Börjar du så den traditionella, en annan gud före dig, med himmel och jord? Eller börjar du kanske med människorna, varelserna, eller hur? Ja, men jag börjar nog, jag är då gud över ett väldigt litet fantasiuniversum. Med en ganska begränsad budget. Den riktiga gud, han hade obegränsad budget, tror jag. Ja. The sky was the limit. Men jag börjar ju med att dra upp gränserna för den här världen genom att försöka tänka mig att det är en låtsasvärld, men den ska ha egna liksom regler och lagar, och hur har den uppstått, och hur har då de här robotarna eller hubbotarna uppstått, och hur liksom jag försöker liksom tänka ut och skriva ner allting som jag kan om det här, så att det verkligen får gränser och får ett eget liv. Och sen så efter det så börjar jag befolka den med karaktärer. Det är mer som en sån här samhällsanalys av den här världen först. Hur funkar den? Var säljer man de här maskinerna? Och hur marknadsförs de? Vad finns det för olika modeller? Varför? Vad kan man jämföra med i dagens samhälle? Och vilka problem uppstår, och liksom vilka trender kommer, blir det mod i det här? Och det är himla kul allt det där, för man kan liksom skriva det som en tidningsartikel nästan om hur den här världen ser ut. Och sen så börjar jag befolka den med, sen måste man ju ha någon story, och då måste man ha karaktärer och relationer. Så då börjar de här små figurerna växa fram också. Så man börjar med något slags epicentrum, eller för jag gör det. Den här gången gjorde jag det. Som då är en familj som heter Engman, som är ganska ordinär, nästan så här klischéaktigt. Man leker lite med att de är så vanliga, är tanken. Och utifrån den familjen då så börjar evolvera en historia och en värld som de på något sätt dras in i. Med eller utan sin vilja, kan man säga. Lite så, lite skissartat så jobbar jag med det. Och sen så börjar man göra historier i den här världen. Sen så måste man börja göra en storyline, och så börjar arbetet. Och det sista av allt så är det att skriva ner dialogmanus då, som ska spelas in. Det tar väldigt lång tid. Men det är roligt. Trovärdighet. Alltså, du lyckas ju till 100% lura mig och de flesta alla andra helt och hållet tro på den här världen. Det är klart det finns hubbotar. Det är klart att den här parallellsvärlds Sverige, att det finns. Jag betvivlar inte det en sekund. Är det ett sorts hantverk? Eller hur... Potensitet och trovärdighet. Ja, man kan säga att det är ett hantverk. Därför att det är det viktigaste i all film, skulle jag vilja påstå, är autenticitet. Och då betyder det ju inte att det behöver vara autentiskt så till att det behöver se ut så som en dokumentärfilm av verkligheten. För även dokumentärfilmer kan brista i autenticitet. Du skapar inte trovärdighet bara genom att sätta upp en kamera någonstans och filma någonting som faktiskt händer. Utan autenticiteten är någonting vi arbetade väldigt, väldigt mycket med att försöka skapa. Och jag tycker att vi lyckades, inte alltid, men vi lyckades tillräckligt mycket för att man ändå kan känna sig nöjd. Jag gör det i alla fall. Men det är svårt att i varje bildruta hålla uppe graden av autenticitet och samtidigt göra en väldigt fiktionaliserad värld som är autentisk. Och då
vi, som ett exempel om hur, man, hur vi tänker, hur vi arbetade, så är det då, den är ju inställd, vi kan inte spela in den helt och hållet i studio, vi kan inte göra en 3D-inspelning där man helt kan liksom refurbish hela verkligheten, utan vi behöver ändå använda delar av vår befintliga verklighet, men då får vi vara noga med att inte till exempel ha med kulturella referenser till vår värld, och då menar jag liksom, man får inte se stadshuset i Stockholm eller ens en sån här herrgårman-skylt blir väldigt störande att se i den här världen, därför att det påminner oss om att de går omkring på våra gator och låtsas. Så det gäller att rensa bort allt sånt där och varumärken man känner igen och så vidare. Och sen så kan man arbeta med ett billigt men väldigt effektivt sätt att hålla ihop verkligheten. Och det är liksom att man färgkodar. Man bestämmer sig för några färger som man säger, här är våra färger. Och sen så låter man dem hela tiden hålla ihop bilden, att de förekommer liksom överallt. Så det är ett arbete med färg och med tanke. Och sen så förstås, och spel och story ska ju också kännas autentisk. Och samtidigt i vårt fall ska den vara förhöjd och den ska vara fiktionaliserad. Och vi leker med olika genrer, om ni har märkt det, så försöker vi röra oss. Vi rör oss nästan från komedi över drama till suspension eller liksom thriller. Stannar nästan vid skräck. Och så försöker vi hålla ihop det här på något sätt. Och så, men jag tycker att det är väldigt roligt att jobba med. En fråga på det här med färg. Jag måste bara fråga först. Autenticitet, varumärken, skylt och sådana saker. Men samtidigt, det här är lite anakronistiska, den där gamla Volvo-bilen och allt typ som dyker upp, som är igenkännbart och som bidrar till att jag tror på det här. Mm. Ja, precis. Vi behövde ju ha bilar, men vi kunde ju inte liksom göra nya bilar. Modeller, för det hade vi inte råd med. Eller göra dem i sån data animerad 3D eller någonting. Så att vi var tvungna att använda bilar som fanns. Och då var det bättre att använda lite äldre modeller och göra en värld av liksom, modeller som vi känner igen, men samtidigt känns det inte som att det är precis som det ser ut utanför fönstret. Kan man säga. Autenticitet, trovärdighet genom färg. Är du... Det kanske är mer liksom set-designen, men ändå så... Ja, men som en pusselbit i det hela. Men är du, när du skriver, alltså tänker du i bilder eller tänker du, är du skrivande människa i första hand? Nej, jag skriver nog i bilder och skeenden, så jag är ju en dramatiker från början. Det låter ju väldigt stiltigt, men... Så att man skriver ju i skeenden och i bilder och tablåer som ska sitta ihop och skapa rörelse. Så det är väldigt långt ifrån att skriva prosa egentligen, att skriva en film eller så. Men det handlar mer om rörelse och framåtrörelse och bilder. Mm. Än att det är riktat till läsare som ska få bilder i sitt huvud. Mm. Har du, eller kan du tänka dig någon gång att skriva prosa? Ja, alltså... Jag är ju skrivande person, så det kan jag nog tänka mig, men jag har fullt upp med det här andra just nu. Ja, det är utmärkt. Men det vore roligt någon gång kanske. Jag måste också ställa den här frågan. SVT. Hej, jag heter Lars. Jag har en idé här om humanoida robotar, och jag tänkte så här. Ja. Vad sa SVT? Ja, du kan ju förstå att det blev hakorna liksom gjorde illa sig i golvet. Som tur var så fanns det en chef där som heter Stefan Bäron, som också gillar såna här grejer väldigt mycket. Så det var vi och han mot alla, kan man säga. Men vi fick ändå utvecklingsmedel till att prova att göra en liten... För många tyckte ju precis så. Och det kan jag på sätt och vis förstå. Att göra en tv-serie om robotar, en dramaserie, att det känns... Man är rädd att det ska bli kallt, att det ska bli tekniskt, att det ska bli töntigt. Och det var säkert någon som tyckte det var töntigt också, men det är liksom... Det är väldigt mycket rädslor där. Så att vi fick göra 8-9 minuters... pilot kan man säga, av en liten kortfilm.
där vi gärna fick visa då, så här, ni har fel, det är så här, det handlar inte, det är inte kyligt, tvärtom, det är väldigt emotionellt. Och det är så här kan det se ut. Och när de såg det, då det var det som om, ja men då la de ner allt motstånd kan man säga, och så kunde vi göra serien. Men många var nog lite nervösa. De var nog nervösa på SVT för att de är svårt att veta hur de ska marknadsföra det här. Science fiction är väldigt farligt ord. Det vill man inte använda i kommunikationen. Därför då riktar man sig till någon väldigt smal publiksegment och det blir inga tittarsiffror. Och allt det där tyckte jag var lite olyckligt och svårt. Men lärorikt också att veta hur svårt det är att marknadsföra en sån här serie i ett land som Sverige. Globalt är det väldigt lätt för att det finns en jättestor publik internationellt som fattar det direkt. Ja, dagens kulturkliché må hända. Alltså jag vet att Äkta människor har gått väldigt bra i Frankrike, har jag förstått. Jag tänker, om man nu får snärja in mig i något sorts resonemang, jag tänker Sverige, där vi är så mycket natur. Granit, gamla Volvo-bilar, sill och snaps. Vi är väldigt jordnära, tänker jag. Sådär. Och att fransmännen kanske då mer i... mer öppna och glada för fantastik. Detta är en grov generalisering, men det är kul att generalisera också. Det ligger något i det. Ja, men jag kan säga att det ligger mycket i det. Sverige är nog väldigt jordnära industrialister och tekniker och i Sverige vill man nog helst se ett sånt som ser väldigt mycket ut som verkligheten för att kunna ens ta till sig det. Och ska det vara någonting annat ska det gärna vara amerikanskt, för det blir ändå så långt borta på något sätt så att det blir underhållande. Men att se någonting svenskt som inte är naturalistiskt, realistiskt. Det blir jättesvårt för många. Det blir bara kortslutning. Men i Frankrike så gillar de ju att, som du säger, de gillar att diskutera, de gillar att prata, de gillar att kunna se metaforer och de tar till sig berättelser på ett väldigt frimodigt sätt, tycker jag. I Sverige vill vi gärna ha ett facit för att veta hur får jag ta till mig det här? Men där är de friare, tycker jag, och älskar att diskutera, skriver långa, långa artiklar om det och sådär, och det är ju skitkul. Det har gått väldigt bra där. Mm. Ja, roligt. Jag tänkte ställa frågor om eventuella inspirationer eller saker och ting som du må hända har någon åsikt om. En sak, väldigt nördig science fiction-bok, kan en sak här, alltså Asimov, hans robotlagar. Mm. Är det något, känner ni till dem kanske? Ja. En robot får inte skada en människa, en robot måste lida order på en människa och en robot måste skydda sin egen existens. Bla bla bla. Så. Men är det någonting som är aktuellt idag? Eller är det historien, papperskorgen det där? Eller? Nej, men vi använder ju, så vi kallar det för Asimov-spärren, ja, som de hade. Och det är ju någonting som, om man tänker sig då, en värld där sådana här maskiner såldes, de kan ju vara livsfarliga, så att de måste ju vara utrustade med någon form av spärrar på det här viset, så det kunde man ju norpa rätt av. Men det, jag tycker inte att, annars har jag inte läst så mycket science fiction eller sett så väldigt mycket. Jag har inte varit en jättekonsument av science fiction litteratur eller science fiction, mer film då kanske i sådana fall. Men sen så faktiskt så undvek jag nog att läsa en hel del när jag höll på att jobba med det, för att jag var lite rädd för att känna att jag är väldigt lätt influerad så där. Jag var rädd att det skulle liksom påverka mig, för jag behövde inte det. Jag hade ju min värld, så jag behövde inte egentligen hjälp av någon annan litteratur, kände jag. Blade Runner. Ja, den har jag sett. Jättebra film. Ja. Ja. Framförallt en fantastisk 80-talsfilm. Battlestar Galactica. Ja, jag har sett lite grann. Inte hela sådär. Den tycker jag också om. Mm. Mm. Mycket så här fantastiskt häftigt tankegods i den. Jag har inte sett hela serien.
Mycket Gud, mycket metafysik. Ja, mycket Gud. Ja. Jag tänkte närma mig Gud igen nu. Du är ju Gud och Ypsi. Några existentiella grubblerier har jag satt här som rubrik. Det finns en liten scen i säsong 2, avsnitt 4-5, liksom där. Den fria hugoten Gordon, han sitter i kyrkan och har en dialog med Åsa som är präst. Och Gordon, den fria hugoten, säger: jag vet inte om jag tror på Gud längre. Åsa säger: Gud älskar dig, oavsett om du tror på honom eller inte. Och Gordon säger: jag vill inte att han ska älska mig. Jag tror jag hatar honom. Jag är ett Davids barn. Och det där tycker jag, det är intressant. Där har vi då en icke-biologisk varelse som har fått ett medvetande. Och vad händer? Han börjar omedelbart grubbla på det här. Gud, var kommer jag ifrån? Vart är jag på väg? Allt det där. Och då funderar jag lite så här. Är det någon sorts universell konstant? Att så fort det finns ett självmedvetet liv, som har jag-uppfattning, då kommer omedelbart grubblerierna på Gud. Eller med andra ord, behöver hubbota Gud? Om man säger så här. Gordon är ju en så kallad frigjord hubbot som har, menade då hans skapare, att han har en själ. Eller han har, på något sätt så fungerar han med egen mål, egen riktning och... Och jag tror att de är väldigt måna om att skapa en grupptillhörighet och skapa en egen kultur och skapa en egen mytologi för sig själva. Och då vill de ju inte ta människans mytologiska, det stora mytologiska gudsbegreppet som liksom dominerar människovärlden. De ska skapa ett eget, en egen historia, en egen gud. Någonting eget som särskiljer dem då som minoritet från människorna. Det är väl det som det vill beskriva, att han också är väldigt lätt påverkad, Gordon. Och han har ju nu blivit påverkad av Bea på ett sätt att han är Davids barn och han blir en form av revolutionär. Han är ju någon revolutionär personlighet. Sådär. Är David Gud? Ja, då tycker de att David då är en gudsfigur. Om den mytologin skulle verkligen få frodas och leva vidare från generation till generation, då skulle David bli deras gud. Mm. Mm. Så David är det som skapade koden, så gjorde de. Han skapade koden. Han kommer att mytifieras mer och mer. Det kommer han att göra, och det gör han. En scen till. Då en dialog mellan två präster, Åsa och Florentino och Douglas ska gifta sig. Och de har hittat en präst, men som dras ur, för han klarar inte av att viga en hubbot och en människa. Så det blir Åsa. Men prästen har en sån här tvivel, så han går till präst Åsa. Och säger till henne så här: jag tror att Gud skapade man och kvinna till sin egen avbild. Åsa säger: och vem skapade hubbotarna? Djävulen. Den tvivlande prästen säger: jag tror att Gud skapade människor med fri vilja och att människan skapade hubboten. Men det betyder inte att hubbotarna är Guds vilja. Och då säger Åsa: men vem gav då hubbotarna fri vilja om det inte var Gud? Och då tänkte jag i all enkelhet, det här med fri vilja har vi ju bråkat om i tusentals år utan någon lösning. Men nu är det ju Gud, du har svaret här alltså. Vem gav Gud den här fri vilja? Ja, det var ju David. Det var David? Ja, det får man säga. Han skapade ju den koden som fick dem att börja fungera. Men sen, det kanske bara var liksom gnistan, för efter den så började de ju att utvecklas själva. Lära sig... Det är liksom fröet bara. Sen börjar de ju växa, kan man säga, i den här världen. Mm. Ja. Det är en väldigt intressant grej som jag kom över en intervju med en japansk robotforskare. Och han sa så här att det finns ju, det är ju sant, det finns inga kriterier på vad en människa är. Det går inte att ställa upp ett antal kriterier och säga om du uppfyller det, om du uppfyller det, om du uppfyller det.
då är du i juridisk mening en människa. Utan vi bara, ja, vi tycker att vi alla här är människor. Det är inte så mycket att prata om. Men det är egentligen det att man kan komma till en punkt när man måste fråga sig om den här varelsen eller detta är en människa eller inte. Ur etisk, och det går liksom inte. Och för han sa att det här är ju, man kan inte säga till medvetet, men om de här, om man skulle kunna ställa upp ett antal kriterier och juridiskt säga att då har man en människa, då skulle han kunna tillverka en människa, säger han. Och det är det som inte får ske. Därför att det handlar bara om att uppfylla kriterier, så har man juridiskt sett en människa. Ja. Det är ganska fascinerande, tycker jag. Vi måste vara vaga i vår definition. Ja, ja okej. Okay, jag vet inte om jag svarar på din fråga. Jo, du fick jag någonting att tänka på. Okej, då. Alltså, definition på människa. Mm. Skulle du kunna tänka dig som Jonas på Battleland. Alltså, han är ju då råkat ut i en hemsk olyckshändelse och är vanställd och svårt handikappad. Och han drömmer om och för över sitt medvetande till en icke-biologisk kropp. En sorts klon han har. Och kanske då ju någon synvinkel faktiskt blir odödlig. Om du kan hålla på så. Är det något du skulle kunna tänka dig? Nej. Jag skulle ha svårt att... han tror ju verkligen att det här går. Mm. Att överföra sitt medvetande och förpassa sig till den här maskinen. Och jag tror ju inte att det går. Jag kan inte tänka mig att det kan gå. Så nej, inte här när jag sitter idag nu. Men möjligen om 15 år. Mm. Det vet man ju inte. Om man är övertygad om att det går eller kanske har fått bevis för att det går, så kan man ju tänka sig att göra det. Om det känner att det är ett bättre alternativ. Och det är kanske fantastiskt för människor att få fortsätta sitt liv i en maskin. Eller om man tänker bort maskinen. Man tänker, om vi är inne på den singulariteten, att man om 15 år, men kanske om 40 år, man kan ladda upp sitt, en uppladdning av mitt medvetande på nätet. Ja. Och så kan jag ha en härlig digital gemenskap med likasinnade i molnet där uppe någonstans. Ja. Och då, kroppen, vad ska jag med den till? Ja. Egentligen? Ja. Eller? Ja. Och vad blir jag då? Är jag fortfarande människa? Vad är jag? Du behöver ta svaret nu. Men det blir en massa frågor som är roliga. Ja, det blir det. Även så är du avgränsad. Så länge du är avgränsad så är det ju... då ett väsen, en människa, men du, din biologi försvinner och du bara är, ja nu blir det väldigt komplicerat. Ja, vi lämnar det just nu. Vi lämnar singulariteten, jag tänkte ta lite frågor, men det är en scen, nu får du nästa svåra fråga, men det är den sista här. Det är en väldigt vacker scen. Jag tog mig väldigt hårt. Jag tycker det var fantastiskt fin. Det finns en scen i Äkta människor säsong 2 där Mimmi, som också är en hubbot som har fått blivit frigjord, hon sitter på sängkanten och hon har existentiella grubblerier naturligtvis. Hon sitter på sängkanten och inkommer Tobias, hon är 12-åringen i familjen. Mimmi säger till Tobias: jag vet inte vem jag är. Och Tobias svarar, Tobias som då kanske är 17, kanske något sånt där. Då man ju är osäker på vart det är på väg i livet och i hans fall också på sin sexualitet och sådana saker. Tobias svarar på den här frågan, jag vet inte vem jag är. Svarar Tobias, jag vet inte vem jag är heller. Det är bara så det är att leva. Mm. Det är jättefint. Då undrar jag egentligen så här, kommer Mimmi någonsin få veta vem hon är? Kommer Tobias få veta det? Kommer någon av oss? Och veta det. Nej, förmodligen inte. Inte i någon djupare mening. Man kan alltså aldrig lära känna sig själv. Ja, sig själv tror jag. Men inte att veta. Man kan väl kanske när man blir äldre bli tryggare i att man inte vet allting, tror jag. Mm. Och sen så lär man känna sig själv så som social varelse. Mimmis problem är att hon vet
vet ju inte om hon är, ska hon, hon är som en, nästan som en flykting som har kommit till ett annat land och inte vet om jag är från det landet eller det här landet och vem är jag egentligen? Och hon vet inte ens vilken typ av varelse hon är. Är jag människa eller hubbot eller är jag nu det här tredje som har fått mig presenterat, är jag Davids barn? Mm. Så att hon har väldigt svåra identitetsproblem. Problem med att hitta sin identitet. Och där vill väl Tobias hjälpa henne med att säga att det har, sådana här problem har även människor. Mm. Det är inte bara du som hubbot som har det. Mm. Nu lämnar vi det. Jag har en fråga kvar och sen tänkte jag för någon annan. Och det är naturligtvis säsong 3. Mm. Ja, vi jobbar på hårt för att det ska bli en säsong 3. Och det är absolut inte avskrivet. Det kostar väldigt mycket att göra en sån här tv-serie. Det gick inte så jättebra publikt i Sverige den andra säsongen tyvärr. Men den går väldigt bra i övriga, andra delar av världen. Men jag har ganska gott, jag hade inte så gott hopp för några månader sedan. Nu har jag rätt gott hopp om en tredje säsong, men det är inte klart än. Men det ska inte vara omöjligt att få till det, tror jag. Mm. Ja, det får vi verkligen hoppas. Men vi får se under hösten här, så kommer väl i sådana fall något pressutskick om det. Frågor må hända? Ja, fråga. Jag tänkte säga, uppskatta jättemycket att i andra säsongen tog du upp lite politiska frågor. Det har varit mycket mer politiskt än den första säsongen. Så det var jättekul. Och sen under hela serien har ju många samhällskommentarer, känner jag. Så min fråga är, jag tänker, den känns också som en kommentar på vad som händer lite politiskt i Europa med den här läskiga högervågen. Med Sverigedemokraterna och andra fientliga partier, speciellt i Frankrike, som har väldigt stort stöd. Och väldigt intressant att det är så populärt i Frankrike just också, eftersom det är en väldigt stor, stark kommentar kring det. Är det något medvetet eller kommentar kring just vad som händer just nu i Europa? Ja, det kan man väl säga att det är liksom en, det är en metafor för vår verklighet idag. Mm. Det är medvetet, men sen så är vi inte så här riktigt väldigt specifika. Jag håller med om att partiet Äkta människor kan man likna med ett främlingsfientligt parti som kanske Sverigedemokraterna eller Front National eller något sånt där. Men de är också ett bakåtsträvarparti som de här partierna ofta är. De drivs av rädsla för det här nya. Så jag tycker också att det är viktigt att också att deras argument inte blir helt korkade. Det finns ju någonting i det de känner också. Att bli övertagna av teknik. Det måste man ju förstå att människor kan tycka är obehagligt. Men sen att de vill slå ihjäl, de vill liksom förinta de här maskinerna. Jag tycker bara att det blir väldigt intressant med de spänningarna och att samhället ska ha de här spänningarna och att det inte är så enkelt. Det är väldigt komplicerat egentligen. Som politiken och samhället är. Det är ju komplicerat för även de här transhumanisterna. De är ju sin sida otroligt mycket för dem. De här, nästan för mycket. Mm. För att de blir liksom, de nästan tar deras, finns ett engelskt uttryck som heter cramp their style. Ja, jo. Vilket gör att hubbottarna, de som undrar liksom, varför vill de här människorna likna oss? Varför det? Mm. När de inte är vi. Och sådär. Så att jag tycker bara det är kul att leka med alla de här som man kan känna igen sig i vårt samhälle. Mm. Ja, men det känns väldigt experimentell serien också. Du tar olika frågor och sen ser vad som tänk om situationen. Ja, vi leker med dem. Och vi är inte politiska i den meningen att vi har något mål med det, att vi vill tala om hur det är. Klart, en sak är det enda man förespråkar i serien är tolerans. För det är någonstans, det är den enda vägen att gå är ju att ha ett samhälle som är tolerant mot olika, alla olika sätt att vara på eller att finnas till på. Så måste man ha en tolerans. Jag var upptagen uppe så att jag vet inte när kanske jag har tagit upp det här, men jag var lite nyfiken på hur den här tagits utomlands. Framförallt, är det några länder som har köpt in det här för att göra sin egen version av den här tv-serien?
Ja. Jag är lite nyfiken. Ja, det kan jag svara på. Vi har sålt den till, eller den, ja, man kan säga sålt den. Den har gått att se i 50-60-tal över jorden. Och gått väldigt bra i Frankrike, Benelux-länderna och Europa. Och den har gått i Australien också, Sydkorea och sådär. Och jag har inte riktigt koll på hur populär den är. Ofta går den på små kanaler. Man måste ju tänka att det här är ett svenskt program på svenska med undertexter. Vi kan likna hur bra sydkoreanska serier går i Sverige till exempel och så vidare. Men det är kul att det går, och det ska göras en brittisk remake. De håller på, de ska börja spela in om någon månad. För brittiska Channel 4, som jag är väldigt stolt över. Jag tror också det blir en bra kanal, så att det går mycket fint. Vet du vad den heter? Den kommer att heta Humans. Okej. Mm. Och det är det är inte en ren karbonkopia av vår, men den utgår från samma historia och sådär. Okay. Mm. Ja, det ser väldigt lovande ut. Spännande. Mm. Mm, verkligen. Ja, jag frågar. Mm. Jag berättade hur du först byggde världen och karaktärer och befolkade med de här. Och sen kom storyn, eller uppfattade jag fel? Nej. Du jobbar verkligen så. Ja. Det var inte så att storyn kom till dig och det här ville jag göra, utan du... Nej, det började från själva världen. Jag var fascinerad av hur skulle världen se ut och transformeras ifall den här produkten kom ut på marknaden. Och så jag förstår, det är som en maskin som kan producera massa story. Men det måste vi ha börja med någonstans. Så det började med världen och sen kom storyn. Och det kan säkert, du kan ju börja tvärtom också. Du kan börja med en story, sen behöver man en värld. Så det finns inget, det är hönan eller ägget. Var meningen att hon som spelade Felician, hon skulle visa sig bara hoppet senare. Ja. Var meningen att hon skulle vara så pass aggressiv hela tiden under hela serien? Eller det är något som kom senare? Det lustiga är att du tar upp det. Det är roligt för att... jag började skriva, det här är ju, jag tror att det var i avsnitt 4 så blev hon avslöjad som att hon var hubbot. Hon var menad för som människa. En polis som människa som var väldigt avogt inställd mot hubbotar och jobbade i någon enhet som skulle jobba de här. Men sen så kände jag att fan, det behövdes någonting, vi behövde vända på någonting här för att det ska bli spännande, så att vi prövar hur det här blir då. Så är det ibland. Det är alltid inte så himla väl uttänkt i början, det kan bara vara en liten nyck. Så att det var ju tanken var att hon, och sen så blev hon ju ännu hårdare och aggressivare då med tiden, så att det är tanken att hon skulle vara så där väldigt liksom hård, bestämd, klar över vad hon vill och skyr inga medel. Så en ganska obehaglig karaktär egentligen, får man säga. Mm. Det är ju att många scener som är liksom lite obehagliga nästan. Liksom, hur får man behandla en robot versus en människa? Mm. Så där. Var det någon scen som du kände liksom, nej, nu har jag gått för långt här för Var det någon scen du tyckte att det gick jag för långt, eller? Nej, det var verkligen vår gränsen. Det var... Ja. Mm. Jag skulle gärna höra lite mer om typ så här, när man gör en tv-serie tänker jag att man får samarbeta med väldigt många människor liksom. Mm. Och att det blir mycket kompromisser. Och också liksom, jag vet inte hur det funkar i Sverige, men finns det liksom någon showrunner, eller har du funkat som showrunner? Alltså det är så här USA-begrepp. Ja, det är ett amerikanskt begrepp som inte finns här riktigt på det sätt som det finns i USA. Men i sådana fall har jag ju varit en showrunner. Mm. I och med att jag har funnits med hela, vi också, mitt produktionsbolag är också medproducenter i serien. Så vi är ju med och gör den. Och en amerikansk showrunner är väl mer, har ju ett budgetansvar och så vidare och är väldigt övergripande. Det har inte budgetansvaret. Så det är någon som bestämmer över oss på ett sätt. Men i Sverige också är det lättare att jobba liksom på en plattare
i platta organisationer. Så det är inte riktigt lika hierarkiskt som du, som kan man också vara glad för. Så det funkar bra tycker jag. Mm. Hur var det att jobba med de två olika säsongerna? Vilken gillar du, eller trivdes du bäst med? Eller? Ja, den första var ju väldigt spännande för vi gjorde det för första gången. Mm. Vi var ju väldigt nervösa och osäkra på. Sen så började vi få in bilder och tycka, vad fan, det här går ju. Det kommer bli bra. Den andra var på sätt och vis roligare att jobba med. För man kunde slappna av lite mer. Och jag tyckte att alla i, vi hade i stort sett samma team på alla kreativa funktioner som i första omgången, och det kändes som att alla hade ett annat självförtroende och kunde dra ut sakerna mer i hörnen i andra säsongen. Mm. Så på ett sätt var den roligare att jobba med, kan jag tycka. Mm. Okej. Okay. Är vi nöjda? Mm. I så fall så tackar vi Lars för att du kom hit. Tack. Kul att titta.